Hela skiten ska... Nej. Alltså fan, sa hon vad jag vet, men... Jag vill ta 3-4 stycken. Så lägger vi som en platta och sätter ner så att den ligger emot. På nästa. When you just create a black diamond, you know what to do with it. Hela skiten fucking down the ground every time, motherfuckers. Jag måste kolla så att jag inte har skjutit in i kameran. Nej, det är bara det som är bra. Jag har ju köpt såna här, massa såna här. Ja, du kan få hitta dem om det händer. Kolla, the diamond is shining. Still shining. Mhm. Ja. Okej. Fast det blev lite en explosion där. Det där kan du nog se rätt schysst ut på slow motion. Jag tror han gjorde typ så här på alla håll. Det är sjukt, eller? Uh-huh. Den där jäveln, han bara rasar ner.